Nu ska du få höra berättelsen om Peter Pan. Och du kan själv läsa tillsammans med mig i din bok. När du hör det här ljudet. När du hör det ljudet, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi då. Det var en gång tre små barn som bodde i London. De hette Lena, John och Mikael. Lena var äldst och hon älskade att berätta sagor. John var mellanpojken. Han hade glasögon och bar alltid på en stor hög hatt och ett paraply. Sen var det lillpojken Mikael och han höll alltid hårt om sin älskade teddybjörn. Varje kväll vid läggdags brukade Lena berätta spännande sagor för sina bröder. Oftast berättade hon om Peter Pan, pojken som kunde flyga och som aldrig blev vuxen. Peter Pan bodde i landet ingenstans. En plats långt, långt borta där det alltid hände spännande och roliga saker. En kväll när Lena berättar om Peter Pan hände något märkligt. Peter Pan själv kom och hälsade på. Och med sig hade han sin lilla trogna följeslagerska, Elvan Tingeling. Peter sa: kom in. Men vart ska vi fara? Landet ingenstans. Ingenstans? Man blir aldrig stor där. Men Peter, hur ska vi komma till ingenstans? Flyga såklart. Flyga? Och kan du tänka dig, efter ett litet tag kunde barnen flyga precis som Peter Pan och Tingeling. Tänk om någon underbar sak, någon riktig rolig sak. Tänk på allt som julen ger, innan du har tänkt på mer så kan du ej stå kvar. Snart så svävade de bort tillsammans. Och efter en stund sa Lena: titta, där ligger ön. Oh, jag ser kapten Krogs fartyg där i viken, utropade John. Peter Pan och Tingeling förde barnen runt hela ön och visade dem alla de fantastiska platserna. De kom till sjöjungfrunas lagun där vackra sjöjungfrun lekte och solade sig. De såg indianlägret där hövdingen och alla hans krigare bor. Och de fick träffa Tiger Lilja, hövdingens dotter. Men bäst av allt, det tyckte i alla fall John och Mikael, var att få se kapten Krok och hans ståtliga sjörövarskepp. De fick också träffa pojkarna som bodde i en grotta under ett ihåligt träd. Pojkarna hade fallit ur sin vagn när de var små och kommit bort från sin mamma. Och eftersom de inte haft någon mamma som tagit hand om dem så hade de heller inte haft någon som berättat sagor för dem vid läggdags. Peter Pan hade berättat för pojkarna att nu när Lena kommit till dem så skulle de också få höra godnattsagor. Och då blev pojkarna förstås väldigt glada. I landet ingenstans lekte man och hade trevligt. Man dansade tillsammans med indianerna och Peter Pan bestämde att John skulle vara ledare. Det betydde att allt som John gjorde skulle de andra också göra. Vi är i bergen, i bergen, i bergen. Så leder er i bergen, i norr är vi då. Till dom, till ring och till en upp till dag. Till dom, till ring, han leder väldigt bra. Till dom, till ring, men han ska göra det bra. Och så till en upp till en upp till dag. Kapten Krok, som var ovän med Peter Pan, kidnappade en afton Tiger Lilja, indianhövdingens dotter, och förde bort henne i en roddbåt. Smee, kapten Krogs första styrman, skötte årorna.
Indianhövdingen blev förstås mycket arg när han hörde att hans dotter blivit bortförd. Men Peter Pan lyckades rädda henne undan kapten Krok och förde henne hem igen. Kapten Krok var förstås rasande över att Peter Pan återigen hade lyckats överlista honom. Och han smidde lömska planer för att få fast sin ärkefiende. Vänta bara, sa han för sig själv. Jag ska nog ta koll på dig. Och den här gången ska du inte slippa undan. Och kan du gissa vad kapten Krok gjorde? Jo, han tog Lena, John och Mikael till fånga och surrade fast dem vid masten på sin båt. Nu, mina små rara vänner, sa han, ska ni tala om för mig vad Peter Pan håller sig gömd. Om ni inte gör det så får ni gå på plankan. Och det kanske ni vet vad det innebär. Jo, ni hamnar i sjön och där tar krokodilerna hand om er. Så det är bäst att ni klämmer fram vid vad ni vet. Peter Pan ska rädda oss, sa Lena. Och just som hon sa det dök Peter Pan upp och slängde sjörövarna i sjön. Kapten Krok, som egentligen var väldigt rädd för Peter Pan, bad om nåd och lovade att för alltid försvinna från landet ingenstans. Bara Peter skonade honom. Mest av allt var han rädd för att hamna i sjön där krokodilerna låg och väntade på honom. Peter Pan lät alla piraterna hoppa i roddbåten. Sen rodde de så snabbt de kunde bort från ön. Hurra! Ropade Peter Pan. Nu har vi lyckats bli av med piraterna och deras kapten. Vad ska vi göra nu? Undrade John och Mikael. Vi ska fara hem igen, sa Lena. Mamma och pappa väntar säkert på oss. Om det är tvunget att ni ska fara hem nu så kan vi ta piraternas skepp och segla hem, sa Peter. Och med Peter Pan vid rodret seglade, eller rättare sagt flög, allesammans hem till London igen. Barnen stod i fönstret och vinkade till Peter Pan och Tingeling när de flög tillbaka till landet ingenstans. Aldrig någonsin, inte ens när de blivit vuxna, kommer Lena, John och Mikael att glömma den natten när de följde med Peter Pan och Tingeling till landet ingenstans.